Jag vill börja med att tända ett ljus. Vi brukar ju tända ljus. Låt det fram. Vi brukar ju tända ljus för människor som har dött, eller hur? Men jag tycker vi ska tända ljus för oss som lever. För det mod, den energi och de möjligheter som vi står inför. Och allt vad vi kan bidra med. Det här ljuset, det har vi ju inom oss. Och det tycker jag att vi ska titta på och känna på det ljuset som är bär inom oss. Jag tänkte börja, jag är så glad att jag får berätta om betydelsefulla möten, för det är ett av de roligaste sakerna som jag har gjort. Men jag tänkte börja med en liten seriestripp som har suttit på min kylskåpsdörr under många år. Det kan jag på det hoppet. Packar du, säger Hobbe. Ja, ta din tandborste, Hobbe. Vi ska sticka. Det är upprörande hur de vuxna har förstört jorden. Jag vägrar att ärva en samma planet. Jag sticker. Och Hobbe han säger, jasså, var då? Och sen är den här sista tredje röten här ganska talande. När de är tysta. Vet du, ibland är det verkligen jobbigt att umgås med. Men jag frågar ju bara. Och det är ju som så. Att vi har bara en planet. Just nu som vi känner till i alla fall. Och hur kan vi ta hand om den tillsammans? Jag heter Katarina Rånsten. Jag har jobbat väldigt mycket med en engagemangsstyrd karriär, vi kan kalla det för. Där jag har jobbat med politik, varit med och jobbat med miljöutbildningar med det naturliga stället, varit med och startat upp rättighetsmärkt i Sverige och så vidare. Så jag har verkligen stått på barrikaderna. Och det var en tidningsartikel som fick mig att kliva upp på barrikaderna. Här står det att det är bekämpningsmedel i grundvatten på Gotland. Och för den som är riktigt skarpt där, så står det längst där det är första gången. Det är första gången som man har sett att det finns bekämpningsmedel i grundvatten på Gotland. Och forskarna, de är jätteförvånade. Hur kom det dit? Vi har ju lagt det ovanpå marken. Och idag så verkar det helt kornigt, eller hur? Idag är det helt galet att vi faktiskt står och klidar sig i huvudet och undrar hur det kunde komma sig. Att det kom ner för vi hade lagt det på marken. Men det här fick mig att med raketfart vända från torsdag till måndag. Så började jag med miljöfrågor. Det här kan vi inte hålla på med. Vi kan inte gräva av eller såga av den gren som vi sitter på. Vi har inte råd med. Under 15 år så jobbade jag dygnet runt för att få människor att förstå hur viktigt det var med miljöfrågan. Hur viktigt det var att vi verkligen lyfter och får en förändring till stånd. Men det var någonting som saknades. Någonting som jag inte riktigt kunde förstå vad det var. Så jag bestämde mig för pensionering. Jag skulle gå hem klockan 4. Jag skulle inte hålla på och jobba dygnet runt och försöka få människor att förstå att just de ska ta steg. Och så dyker det här upp. Alla titlar där det står att skolan är kris. Skolan fungerar inte. Lärarna fungerar inte. Eleverna fungerar inte. Och vad får vi, de som jobbar i skolan, vad får de för förmåg och kraft och energi? Och vi lyfter bara vad de gör som är fel. Jag fick med mig Svenska kommunförbundet på att vi skulle gå ut och göra en efterlysning över hela Sverige och efterlysa betydelsefulla lärare. Och det här var en fantastisk resa. Det är också kopplat till att jag har en lärare i botten som under ett kvartssamtal sa till mig, Kattis, du kommer att klara av precis allt du tar dig för. Och jag vet att det låter lite konstigt, men jag trodde på. Alltså under flera år så gick jag runt och var helt djupt övertygad om att Gunnar hade rätt. Jag ska klara av allt. Och det gick så långt så att jag har fått det in i ryggraden. Jag tror att jag kan. Det tog kanske 10 år innan jag förstod att det inte var riktigt, riktigt sant. Här
Ja. Om det är så att möten mellan människor kan vara det som får dem att gå ett par steg extra, att göra mer. För det märkte jag när vi gjorde insamlingarna, att det fanns en kraft i betydelsefulla möten. Och alla har vi ju det. Alla har betydelsefulla möten. Vi har dagens ros i tidningen. Och så har vi dödsrummen. Och egentligen så borde dödsrummen stå med större text där. För dödsrummen, det är där vi skriver att människor har blivit betydelsefulla för oss. Det är där vi berättar. Men är det inte lite sent? Tycker ni inte det? Vi borde göra det innan. Och varje dag kan vi välja vad vi ska fokusera på. Vi kan välja att lyfta det som fungerar. I vårt samhälle pratar många om what's in it for me? När man ska göra någonting. Men tänk om vi istället hade ett samhälle där man sa what can I do for you? Vem vill leva i det samhället? Upp med händerna! Vem vill leva där? What can I do for you? Det kräver också att man agerar på det sättet. Jag ska berätta, eller visa er en bild som vi gjorde ett team tillsammans. Vi skulle sätta in betydelsefulla möten i en positioneringskarta. Där vi skulle se var skulle vi placera betydelsefulla möten. Och vi hade inåt och utåt negativt och positivt. Inåt och negativt, då pratar människor om att de är ett offer. Negativt och utåt, så pratar de om vi och då. Inåt och positivt, det här där vi har befunnit oss de senaste 8-10 åren. Vi utvecklar det själv, man bra. Och här, utåt och positivt. Hit kan vi gå om vi vill. Om vi agerar kan vi gå åt det här hållet. Vi kan stå i, jag är betydelsefull. Det jag gör spelar roll. Och istället för, what's in for me? What can I do for you? Det är mitt ansvar. Och det är ditt ansvar. Under de åren sen vi började samla på betydelsefulla möten med lärare så har vi varit ute i ett antal omgångar och samla på berättelser med vården, entreprenörer, politiker. Vad är det som får människor att hoppa ur tröskeln och bli politiker? Det är jättespännande att se. Vad är det för någonting? Och egentligen har vi bara skickat ut en jätteenkel fråga. Har du någon som har blivit betydelsefull för dig? Och det är ett simpelt, enkelt verktyg, men det gör en fantastisk skillnad för de människorna som får möjlighet att reflektera och tänka tillbaka på olika vägval och vad det är som har fått dem att göra de vägvalen. För min del, vi såg alla de där böckerna. För min del handlar det inte om böcker egentligen. För min del handlar det om att vi skickar ut 44 000 brev till politiker och frågar dem om deras betydelsefulla möte. Eller att vi skickar ut till alla idrottsföreningar i hela Sverige och ber dem att sätta upp en affisch. Och den sitter upp i ett halvår och så går de förbi den här affischen och så tänker de, jag har ju betydelsefull idrottsledare. Vi sätter in ett nytt mindset. Vi sätter in ett nytt sätt att tänka. Till min stora glädje har vi nu de senaste tiden haft forskare med oss. Och vi har forskare med oss. Vi har forskare som forskat på betydelsefulla möten i vården och ytterligare 400 forskargrupper. Och de forskarna publicerade artiklar i amerikanska och engelska tidskrifter och reaktionerna säger men gud, vi har aldrig sett att man har tittat på saker på det här sättet. Och vad får de fram? Jo, de får fram att det handlar om lyckad patientsäkerhet. Att verktyg, kunskap och erfarenheter om betydelsefulla möten skapar ökad patientsäkerhet.
Studio, spännande och bra. Jag tänkte läsa en kort berättelse som vi fick in till Tarjörnaren. Som vi fick in till vår okej. Det är Gun, hon är 70 år och hon är pensionär uppifrån Jämtland. Jag gick länge under uppsikt för ett brock på huvudpulsådern. Och när brocket under hösten 2003 började växa, då återstod bara operation. Operationen som genomfördes på Umeå lasarett, den blev mycket lyckad. Men när jag vaknade upp, hade de hållit den till oss bra. Första och andra dagen gick det ganska skapligt, men på tredje och fjärde dagen var jag så innerligt trött på att kämpa. Jag kände att paniken var nära och jag var beredd att ge upp. Jag hade precis bestämt mig för att ge upp min kamp när en vårdare i 35-årsåldern kom in i mitt rum. Han satte sig på min sängkant och han tog mitt huvud. Höll mig tätt in till sig och så viskade han i mitt öra. Det här fixar vi, du och jag. Det här fixar vi. Hans ord väckte mig och gav mig kraft. Jag tänkte att den här unge mannen, han skulle inte klara av att få mig frisk om inte jag också fortsatte att kämpa. Han gav mig helt enkelt livet åter och det är jag mycket tacksam för. Allt du gör spelar så roll. Även om man inte vet det i den stunden när man gör det, så spelar allt du gör en roll. Du är betydelsefull. Och när jag har jobbat under de här åren med betydelsefulla möten, så har jag fått en stor insikt om att just rätt på och att gå tillbaka i sitt liv, vi skapar en annan värld att leva i. Den där kallar om att jag inte behöver flytta. Tack för det.